Men fan, jag har ätit värre burgare än det här verkligen. Ja, ni vet exakt vad jag tänker på. Okej, det droppar ju faktiskt lite fett här, så någonting finns det i den. Det är fortfarande solklart den bästa burgaren här. Dagens avsnitt är sponsrat av Väddö Gårdsmejeri och deras fantastiska ostsåser. Såserna, som kommer i 3 olika smaker, är skapade på äkta cheddarost producerat på Väddö i Roslagen. Vi älskar Väddö Gårdsmejeris hamburgerost på burgare, och med ostsåsen har vi börjat hitta nya rätter där ostsåsen verkligen förhöjer. Varför inte ringla den krämiga såsen över nachotallriken nästa tacofredag? Den krämiga, lena konsistensen passar perfekt med crunchig nachos och kryddig färs. Givet till fredagsmyset. Men nu tillbaka till avsnittet. Hej och välkomna till Nashville igen. Jag är här för 4:e gången eftersom att jag har kompisar som har flyttat hit. Och hittills har vi mest druckit vin, ätit lite pizza och annat. Men nu är det dags. Vi är här. Vi ska testa snabbmatsburgarna vi inte har i Sverige. Vi tänkte att det kunde vara lite kul att testa några som man har hört talas om, såna klassiker. Några som man kanske inte har hört talas om i Sverige men som ändå finns här. Vi börjar helt enkelt på Wendy's som är snabbmat. Men jag har hört att de ska ha en baconburgare, The Baconator. Vi klipper in lite grafik om jag har fel eller om jag har rätt. Och det låter som en bra sak att testa idag. Förhoppningsvis kanske blir några lite bättre än såna här fryspucksburgare. Men once in a lifetime så måste man ju testa sånt här. Så nu tycker jag att vi kör. Beställt en Baconator och jag ljög ju lite för jag sa fryspuck, men det är faktiskt så att de kör bara med färskt kött här. Och det jag ser är kött, ost och bacon. Man kunde beställa den med ett pretzelbröd, men jag kände att jag ville köra klassiken, i alla fall första gången. Meny typ $12, så att det är väl ändå helt okej. Jag tror att man blir ganska mätt på det här. Men vi hugger in. Så det är ju lite tuggigt fortfarande det, men bacon är jättekrispig, osten krämig. Vet inte om det är någon sås också. Jo, men det är ketchup och majonnäs här, ser jag. Så att det är ju markant bättre än vad jag trodde. Men fan, jag har ätit värre burgare än det här verkligen. Jag vet inte varför jag hade så dålig inställning för det här. För det här var en bra första burgare. Alltså det är ju inte i klass med vissa av andra burgare här i USA och resten av världen. Men för en snabbmatsburgare så var det här ändå lite kul. Det här kanske är ett tips när ni är någonstans där det finns en Wendy's. House här i Nashville. En typ speakeasy bar som vi har varit på och druckit drinkar på förut, men jag hade fått tipset att man skulle testa burgaren här. Så vi beställde in den. Det är kött, umami, lök, pickles, amerikansk ost och special sauce. Dippen till pommesen är någon pepparrotsgrej. Ser ganska fin ut. Det är nog en potato bun skulle jag säga. Vi hugger in.
Det är en god burgare, klassiska smaker, syrlig pickle, väldigt tunt smashat kött, vilket ändå är lite ovanligt att hitta i den här delen av USA. Klassisk hamburgerdressing. Brödet har blivit lite för mjukt och svampigt, men det är gott, det är det. Ja, men det är en trevlig burgare, det är en jättefin miljö, goda drinkar. Så att det här är ju ett tips och ett kliv upp i jämförelse med Wendy som vi var på. Vi letar vidare. Då har vi kommit till Freddy's Frozen Custard and Steak Burgers, tror jag de heter. Och det var faktiskt en kedja jag inte hade hört talas om, men de har tydligen massa restauranger, främst i södra USA. Men de finns också i Kalifornien och lite runt omkring. Så det här är den enda som finns i Tennessee om jag har för mig. Men den låg på vägen till en annan utflykt, så då tänkte vi att vi smet in och testade. Vi beställde en bacon and cheese double steak burger. De har ju väldigt tunt smashat kött, fint smält ost, längdskuren gurka, vilket jag är jättebesviken på. Men det ser ju gott ut, så vi testar. Den enda såsen i början är ju senap och det är alldeles för lite, det är alldeles för torrt. Baconen är väldigt tunt skuren, vilket ändå är trevligt för att då tar den inte över för mycket. Men jag har liksom inte ens kommit åt gurkan. Gurkan är god med ganska mycket dillsmak, men folk har ju sagt att den här är klass med In-N-Out och det tycker jag inte att den är, men det är ju en helt okej burgare. Jag gillade pommesen, de är väldigt bleka men väldigt tunna och krispiga. Vi testade också en California style. Där var det att såsen och salladen var lite för kall, men den var ju lite krämigare just för att den hade en mer sås. Titta på mitt sällskap och de nickar i alla fall lite grann. Sen var ju jag nöjd för jag fick min diet Dr. Pepper, så att det gillar inte kameran, Daniel. Ja, men det är en helt okej burgare, men det finns bättre burgarkedjor här omkring. Så att vi checkar upp och letar vidare. 12 seconds later. Vi kunde ju inte vara här utan att testa custard. Så att vi tog en half and half, så hälften vanilj, hälften choklad. Chokladen var god. Men alltså det är ju lite som att ta typ så Ekströms chokladpudding och frysa till glass. Alltså krämigare än vanlig glass kanske, jag vet inte. Det var gott i alla fall, det var det värt.
Skulle vi kliva ur eller hur känner du? Eller vill du? Jag tror nog vi borde kliva ur för det, ljuset är för jävligt. I alla fall för foto. Ja. Eller? Tuttarna. Det är sant. Älskling, kan du dra ner tröjan? Eller? Mm. Filmar du? Ja. Då sitter vi här i bilen med en Sonic-burgare. Vi gick hit först men sen fick vi hämta bilen för att det är ju tydligen bara sådana drive-in stationer typ. Ja, lite weird. Vet inte riktigt vad det är i den här burgaren, men det är ju fryspuck, det ser jag ju direkt. Majonnäs, tomatsallad, ost, bacon. Ja, det verkar vara det. Och hur de klämmer in typ 1300 kalorier i den här är ju fascinerande, men vi var ju tvungna att testa. Nej. Det smakar pannbiff. Ganska god baconsmak liksom, men i övrigt så är det liksom en riktigt dålig snabbmatsburgare. Tänk liksom så här, ja, ni vet exakt vad jag tänker på. Nej, det här är inte värt det. Det här är en rolig grej, speciellt för att de heter Sonic och min Sonic. Men ja, det här är inte värt det. Det finns bättre saker. Friesen då? Ja, friesen. De var goda. Krispiga. Crinkle cut. Men vi ska rulla vidare mot fler burgare. Kulvers, som jag har sett på Reddit, ska vara mångas favorit. Alltså många sätter den högre än In-N-Out, högre än Shake Shack, högre än Five Guys. Men jag hade faktiskt inte hört talas om dem förrän de helt plötsligt bombarderades på min Reddit-sida. Men det ser helt okej ut. Alltså, alla har ju hittills haft att brödet är väldigt lätt att trycka ihop. Och även här känner jag liksom att bottenbrödet är kallt, troligtvis för att tomat och sallad kanske är lite för kall. Och det sticker ut bacon överallt. Men vi hugger in här. Så det känns som om jag bara repeterar mig om och om igen. Men salladen är lite kall. Picken här var lite för smakrik. Och det är lite tuggigt. Det är lite bättre än tidigare kanske. Speciellt jämfört med Sonic. Men jag saknar ändå någonting som kanske ska smaka lite mer. Okej, det droppar ju faktiskt lite fett här, så någonting finns det i den. Men jag tror att majonnäsen som de ska ha i är liksom dåligt utsmetad eller vad man ska säga. Baconen smakar mycket rökigt och gott, men jag skulle inte ranka den här högre än In-N-Out i alla fall, det kan jag säga. Ja. Pommesen hade kunnat friterats längre, men det var ju gott. Det är oftast gott med pommes. De gör sin egen root beer som jag gillar. Ingen annan gillade den, men jag gillar det. Men den är jävligt söt, det kan jag säga. Men det var kul att testa, men som sagt, det finns bättre kedjeburkar. Det var kul att testa, men det finns bättre kedjeburgare här omkring, så att värt att testa, men kanske inte favorit.
är på Hardee's som också är Carl's Jr. Det är samma restaurang och samma meny om vi förstått det rätt. Så vi tog den första vi hittade. Vi får inte heller reda på om köttet är fryspuck eller inte. Det ser liksom lite ut som en fryspuck, men det är också lite så här speciellt format. Så att det är lite konstigt. Vi märker väl när vi äter, tänker jag. Vi har ju salladsblad liksom. Ja. Tog en bacon cheese dubbel kombo. Goda pommes. Jättemycket ketchup. Jag är hungrig. Om man tycker att Burger King smakar liksom så här fake grillat, så kan jag ju säga att det här är liksom 10 gånger mer. Men överlag är det faktiskt helt okej. Alltså brödet är ju jättesvampigt, har sugit åt sig all typ salladsvätska. Det är bara majonnäs som sås och jag förstår fortfarande inte om det är fryst kött eller inte. Eller det kanske är fryst kött men inte en fryspuck, om ni förstår vad jag menar. Det är lite konstigt. Jättekrispigt fint bacon. Alltså det här är ju inte det man ska äta när man är i USA, förutom om man tycker att det är en rolig grej, precis som vi gör. Men bättre än Sonic, kanske vi ska säga. Ja, jag vet inte. Jag behöver hjälp från någon här. Kommer Daniel få smaka så kanske jag kommer tillbaka. Jag älskar hur de skrev mitt namn. Det var lite fint. Älskling. Mycket längre ner. Går det bra eller? Ja, men jag började bara lyfta. Ja. Filmar du? Då har vi lämnat Hardee's och är på Whataburger. Men innan jag börjar äta så kan jag sammanfatta vår diskussion efter att vi stängde av kameran. Att där var det ju, jag kom fram till att det var typ BKs köttpuck i en McFeast-burgare med bacon. Så att det var nog slutresultatet på den diskussionen. Men nu har jag en Whataburger. En bacon cheese här också. Det finns ost här inne även om den inte syns. Brödet är ju gigantiskt, baconen ser okej ut. Här är ju salladen hackad i alla fall, så den kanske går att äta till skillnad från förra stället där den bara gled runt. Men hur går in och ser. Det här är en klassisk fryspuck, den är jättetunn och smakar typ inte någonting alls. Grönsakerna är skitkalla så att det nästan så här ilar lite i tänderna. Smakar mycket bacon. Baconen lyckas de ju med på alla de här ställena i alla fall. Men det här är ju mer en macka än en burgare. Det är jättemycket sallad, gul senap och ja, pickles i alla fall. De är goda. Mycket dillsmak. Oj. Ja, men det här är en riktig snabbmatsburgare. Det är inte ingenting som jag skulle hänga i granen. Då finns det roligare saker att äta här. Ja, goda pommes. Kunde ha friterats lite mer.
helt okej, men nej. Vi rullar vidare. Vi går hem till servett. Jag också få lampan en kortis bara. Sure. Då är vi på Hooters. Vi var ju tvungna att testa det helt enkelt. Det bara är så ibland. De har curly fries. Kunde ha friterat lite längre, men de var goda. De hade någon krydda på sig och sådär. Man typ bygger sin egen burgare här. Men så får man en kniv om man är besviken på någonting. Jag tog en dubbel quarter pounder. Det var den minsta de hade. Amerikansk ost. Alla sallader, så tomat, lök, pickles, salladsblad. Någon sås och så la jag till bacon. Jag ser dock ingen bacon. Men det är ett senare problem. Väldigt stumt, det är ju fryspuckar känner jag. Det är samma problem som på förra stället, allt är lite kallt. Alltså grönsakerna just. Det är ganska stumt bröd, det är tråkigt kött. Ja, thank you. Ja, alltså man kommer ju inte hit för burgarna i alla fall, det kan jag ju säga. Men vill man så kommer man väl hit och njuter av utsikten. Jag vet inte vad mer man ska säga. Det är en rolig upplevelse, men jag har hört att de ska ha bra vingar, så att vi var ju tvungna att testa det. Vilken sås tog vi? Buffalo medium. Så vi tog deras medium buffalo sås. Det kanske är vingarna man ska komma för. De var möra, krispiga, såsen hade lite sting. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga. Det är Hooters för er. Jag ska få göra som Harold and Kumar och ta mig till White Castle. Så nu kör vi. Det gick jättesnabbt att få maten. Det var ganska billigt. Men det ser också, det här är typ det sorgligaste jag sett i hela mitt liv. Men vi kör. Jag har ätit värre saker, vilket är hemskt att säga. Det var inte jättegott, men förstår om man är som Harold and Kumar så kan man nog bli sugen på det här ändå. Men det är inte värt att jaga det.
Roberts Western World är en känd honky tonk mitt på Broadway i centrala Nashville. De kör i sann honky tonk-anda, hög musik och vi besökte dem egentligen för att testa deras Recession Special. Men tog en burgare när vi ändå var där. Burgaren var inget att jubla över, med ett smuligt bröd, för mjuka texturer och överlag lite tama smaker. Men Recession Special, som är en stekt bologna-macka, pommes, öl och munpaj för hela $6 var prisvärd och förvånansvärt god. Oavsett bör alla som besöker Nashville uppleva en riktig anrik honky tonk. Då är vi tillbaka på Dream Burger. Det är mycket smak från dillpicken och den stekta löken. Det är jättefin crust. Det är jättemört, det är gott, det är ostigt. Det är också mycket smak av senap, så att det är en trevlig cheeseburgare. Men den här crusten är riktigt bra, så att det är en god burgare. Det är lätt värt att ta sig hit, lyssna på musik, dricka bärs och äta burgare. Det blev den sista början för den här gången i Nashville och jag kände att jag behövde ta den bästa början igen. Jag kunde inte åka härifrån utan den. Men innan vi hugger in på resans sista burgare kan det vara bra att sammanfatta resultatet av det kedja vi testade i dagens avsnitt. Dagens vinnare var Freddy's, där både burgarna och glassen i slutändan imponerade på oss mest. I övrigt är det mer en rolig grej att säga att man besökt de här kedjorna, men inget vi rekommenderar i första taget om man åker till USA. Skulle vi även få slänga in de andra kedjorna vi testat så ligger både Shake Shack och In-N-Out ohotat på första respektive andra plats. Jag är ju fruktansvärt dålig på att komma på vad jag ska säga när jag är ensam framför kameran. Och därför blev det en långrandig voiceover här. Ni får gärna kommentera om ni vill att kamera-Daniel ska steppa upp mer när vi reser. Hint hint, pik pik. Men nu hoppar vi tillbaka till Nashvilles bästa burgare och vad vi sedan dess även utsett till världens 23 bästa burgare. Jag säger det redan nu, för ni skulle aldrig fattat det om jag hade lämnat över till de få orden jag säger härnäst. Jag tog deras California Dreaming, så att det är senapstekt kött, det är sallad och sen så är det bara goda grejer. Det är fortfarande solklart den bästa burgaren här, det kan jag lugnt säga. Men det var ju allt för Nashville den här gången. Har ni tips på andra burgare i Nashville jag ska testa så hör av er, för jag kommer definitivt tillbaka hit. Andra burgare i USA, jag är pepp på att testa dem, så hör av er så försöker vi lösa det. Vi ses i nästa video.